Hej, jag heter Helena Lindahl och jag är riksdagsledamot för Centerpartiet här i Västerbotten. Hej, jag heter Lotta Karin Kristoffersson, driver restaurang Socialize i Umeå sedan 4 år tillbaka. Men du, Lotta Karin, vad är sittmoms? Jag vet ju att du har pratat om det. Ja, det är någonting som är påhittat. Men det är precis det som oppositionen håller på med att föra in nu. För jag vet inte annars vad man ska kalla det om jag ska vara helt ärlig. Men om man ska försöka förklara det enkelt så är det ju dyrare för en restaurang som har sittande gäster än till exempel en foodtruck eller ICA som säljer mat. Att vi på restaurang skulle i så fall, om oppositionen får som de vill, betala mer pengar till staten för samma vara som någon som inte har sittplatser. Så att då funderar jag på det, om det är själva sittningen som det är problemet som man ska ta extra betalt för. Men du, om jag fattar det rätt, vi säger så här, jag tar den här latten, säger vi. Låt oss säga att jag betalar 30 spänn för den här och att den går att köpa både hos dig och sen på ICA. Och köper jag den på ICA, då betalar jag alltså 3 spänn till staten. Men om jag ska gå till dig och sitta ner, då ska jag alltså betala 6 kronor. Precis, ja. Precis så är det. Och det är det som är så skevt, tycker jag. Mm. Varför ska det kosta pengar att sitta? Precis, men vad ska det här göra då om oppositionen nu liksom skulle mot all förmodan komma till makten? Vad händer då? Då ryker personalen. Det är det som händer. Ja, det är ju väldigt illa. Och det är klart, det är rätt många unga som jobbar inom din bransch, kan jag tänka mig. Mm, ja, absolut är det. Men jag tror att det är nog den åtgärden som man skulle göra först. Att dra tillbaka på personal, spara pengar. För det är ju, man måste ju spara in pengar för att kunna betala dem till staten.